och då har vi Stockholms socialdemokratiska finansborgarråd Karin Wanngård här. Välkommen. Tack. Du kräver ikväll att den norska ministern ska be stockholmarna om ursäkt. Varför då? Så här beter man sig inte. Hon är norsk integrationsminister och vi kan visa på att mycket bra saker händer i Stockholm som händer i våra utsatta stadsdelar också. Vi har lyckats pressa ungdomsarbetslösheten i Rinkeby med 30%. Vi bygger fler bostäder. Vi säkerställer integrationen. Men hon talar också om två parallella samhällen, om en kriminalitet, om att polisen blir angripen när man försöker ingripa, om att människor inte vågar vittna. Är inte det också sant? Jag blundar inte för de problem vi har. Det är därför jag från dag ett just har tagit tag i de problem som vi ser i Stockholm. Och det handlar mycket om att människor inte har arbete eller inte går till utbildning. Och där måste man ha en aktiv arbetsmarknadspolitik. Men så här beter man sig inte som en minister. Man åker inte till en av våra fina stadsdelar i Stockholm, i Rinkeby, där det sprudlar av livskraft och energi och säger, här går det inte bra. Men måste man inte också visa på problemen? Alltså Rinkeby ingår i polisens utpekade områden över de mest utsatta områdena i Sverige. Vi har utmaningar i Stockholm. Jag förnekar absolut inte det, utan snarare tvärtom. Jag tar tag i det och försöker bearbeta det, och vi visar också på resultat. Hon vill ju inte se de resultat som vi har uppnått, utan vill ju bara fokusera på problem. Men, kan man inte uppfatta det som att du snarare inte vill se hur situationen också ser ut? Alltså jag värnar om alla stockholmare, oavsett vad man har röstat på i de allmänna valen. Men det ska inte ske på det här sättet, att en norsk integrationsminister beger sig till en av våra stadsdelar och häver ut sig nästintill osanningar om hur verkligheten ser ut. Men vad är det som är osant, som hon har sagt? Ja, bland annat att vi har större problem än vad vi de facto har. Hur ska man värdera det? Ja, det är ju en värderingsfråga naturligtvis, men man måste se på att när ungdomsarbetslösheten går ner, när arbetslösheten går ner, när vi bygger fler bostäder, fler kommer i jobb, fler kommer i utbildning, det är det som är integration. Och det handlar ju också om många människor som vi behöver i Sverige. Vi behöver bli fler i Sverige. Får det här några konsekvenser? Ja, vad är det för konsekvenser? Nu vad jag förstår så har hon ju åkt hem, och jag hoppas att hon håller sig i Norge och bedriver valrörelsen där. Men svarar du inte med samma ton nu som hon gör? Nej, jag är i Stockholm. Och ansvarar för Stockholm. Så att... Jag ansvarar för Stockholm för att det ska bli bättre för hela Stockholm och för alla stockholmare. Mm. Och det är inte värdigt att vårt systerland, Norge, skickar sin integrationsminister för att svärta ner oss i Stockholm och Sverige. Men är det värdigt att säga att hon ska åka hem då? Nej, hon har åkt hem. Mm. Vad jag känner till så har hon redan åkt hem. Det var det. Mm. Det var ingen uppmaning till henne att åka hem, utan vad jag känner till så har hon redan lämnat Stockholm. Tack så mycket, Karin Wanngård, för att du kom till Aktuellt.